Hedvig tittar in genom fönstret hos tantadel. Men just som hon ska knacka på rutan får hon syn på någonting som gör att hon kommer nånting. Tanta Adele har satt på de blå överdragen på stolarna med korsstygnsbroderier. Hon sätter sig hastigt ner på huk och lutar mot den höga stenfoten. Gråter hon tyst? Jag Visst vet hon att tantadel Adele alltid far till landet så här i mitten av maj de har ju talat om det, men hon har försökt att inte tänka på det. Ja, Hon hade faktiskt nästan glömt bort det. Hon torkar tårarna på koftärmen och blir sittande en stund. Så reser hon sig och går in och knackar på. Men hon ropar inte sitt vanliga hej, här kommer jag. Hon bara står där vid dörren. Reser du nu? är det enda hon säger. Och Nu ser hon att kristallkronan redan hänger i sin påse av tunt tyg. Och Då kommer gråten på nytt och hon snor in sig i sammetsdraperiet. Som hänger vid Men Hedvig, det vet du ju att jag alltid far till landet så här i maj säger Tantadel och börjar veckla ut henne ur draperiet. Och där står hon i sin vita hatt och sparkar lite i korkmattan. Tanta Del hämtar en "'Fräs!', säger hon. Så tar hon Hedvig i knät." "'Hedvig, vet du vad jag har räknat ut? Du kan ju komma och hälsa på mig på landet.'" "'Vad säger du om det?' Nu kan Hedvig inte titta kvar längre i knät på tanta Hon blir så glad så Hon börjar hoppa på ett ben längs med gångmattan. Och När hon kommer till fransen så vänder hon med ett hopp och säger 'Vad bra du räknar!' Och Sen har hon inte tid att stanna. längre. Nej, Nu måste hon hem och berätta det här. för mamma. Och ingen måste hon tala om det för. Ja, Alla måste få reda på det. så fort som möjligt. Ja, så du ska ut på en liten tripp, sa karamell Oso när han fick höra om Hedvigs resa. Men inte förrän i augusti ska hon åka. för Först ska tant från dotter komma. Men det är trist nu, sen Tanta Del rest. Det rest. Klart att hon leker med ingegärd, Och Varje dag går hon med karamelloson till hamnen och tar emot eftermiddagsbåten. Men för det mesta så sitter hon bara i gullregnsträdet, gör just ingenting. Ingen kan förstås ersätta Tanta Del. Men en dag fick hon en idé. Tänk om hon skulle gå och hälsa på tant Tantoren bor i en villa med tinnar och torn och balkonger åt alla håll. Hon är enka, precis som Tantadel, del och har höga bruna möbler och palmer på pedestaler, och i tamburen sitter ett älghuvud. Hedvig har varit där flera gånger med mamma, men hon har aldrig varit där ensam. Men nu gick hon dit. Och tantoren blev inte dugg förvånad. när hon fick se Hedvig. Nej, men Är det du som kommer? sa hon bara. Kom in, kom in! Och Hedvig steg in och började knirka på golven. för Tantorén har stans bästa knirkgolv. Hur man gör när man knirkar? Man sätter i klacken, vrider till. Knirk! Sen satt de länge och pratade. och När hon skulle gå så stängde Tantorén lite parfym på henne. Och Nu går hon varje dag till Tantorén och knirkar på golven. och får parfym bakom örona.